Den 24-årige forwarden gjorde succé i SHL förra säsongen med 34 poäng på 33 matcher. Därefter gick flyttlasset till Nordamerika för Mikael Lindqvist, som skrev på ett kontrakt med New York Rangers. Men efter en tid i farmarlaget Hartford Wolfpack står det nu klart att Lindqvist återvänder till SHL och Färjestad. Under onsdagskvällen presenterades han på Färjestads, blir ju inte så mycket sömn på planet, några timmar kanske. Men bara att få sätta ner fötterna här igen gör mig pigg och glad. Har redan börjat tänka på känslan att få skrina in i Löfbergs arena på lördag och känna in den sköna atmosfären igen. Jag har saknat det, säger han. Jag är så glad att det gick att lösa. Mikael Lindqvist klar för Färjestad igen. Färjestads sportchef Peter Jakobsson hymlar inte med att Lindqvist är en drömvärmning för den värmländska klubben. Ett drömscenario för oss, såklart. Vi har hela tiden sagt att Linkan är välkommen hem till oss om man skulle ha den viljan. Nu är han här och vi är alla jätteglada, säger Jakobsson.